Så här är Circle Line mot som en fingerspel. Jag hade begynt att värma upp med lösa strängar. Handen är avslappnad. Och så kommer bevägelsen från härifrån handen så stilla som möjligt. Värma upp på lösa strängar. Det kan vara ett par minuter så man kan få mig avslappnad och så kommer musiken i